Berlin! Berlin! Coolt! Connected World. Ja. Vi vill börja tacka Bob för att vi fick komma hit. En fantastisk möjlighet vi har fått faktiskt. Riktigt kul. Vi har varit lite keynotes här i början. Ja, vi lyssnade på Bob själva och hörde faktiskt tala. De fick berätta om sin historia med Internet of Things. Vilket var rätt intressant. De hade ju redan 2015 började de använda kameror för övervakning för att upptäcka människor och säkerhetsinformation. Security as a service. Och det, att komma så tidigt in i det som det ändå är på den avancerade nivån, man har gjort det tidigare i England, det var imponerande. Riktigt imponerande. Men den stora nyheten är ju nu att de bygger en Bosch Connected World där de öppnar upp hela sin infrastruktur för allting de har. Med många samarbetspartners. Ja. Det här är massor med partners till Bosch som levererar olika delar av helheten. Det ska bli spännande att se just när de säger att de öppnar upp och gör det öppet. Gör de det för alla? Eller gör de bara för dem som blir partners och vem kommer då äga data? Historiskt sett har ju Bosch alltid velat leverera allting själv. Men jag tror att det är en ganska komplex bild för att få ihop helheten. Så jag tror att det är ganska svårt kanske att begränsa ner till att leverera allting inom Bosch-sfären. Det känns ju på många samarbeten och presenterade som att de är på väg ut. Men den stora frågan är vem kommer äga data? Vi lyssnar även på Vattenfalls CEO. Ja. Intressant att de på en generation nu ska gå och bli helt fossilfria. På en generation ska de inte leverera någon elbaserad på fossila bränslen. Men den mest chockande delen tyckte jag när han berättade om det största hindret. Precis. Vilket är lagstiftning som hindrar, för de behöver data. Och vi får helt plötsligt en krock mellan privacy och saved earth, om man ska hårdra det lite. Så det är mycket intressant kvar tycker jag. Ja. Jag har varit här en timme. Precis. Massa intryck redan. Men vi kommer rapportera kontinuerligt. Och ser fram emot att få sända härifrån från Berlin. Så på återseende. Ja.